Hjärtligt välkomna! Hörni. Vi ska prata buffertsparande. Det är så där att livet ibland serverar en ett slag i ansiktet och någonting oförutsägbart händer. Då är det frågan hur man ska hantera det där och kanske än viktigast, hur kan jag förbereda mig redan nu? Och Det ska jag prata med Monica Sjödin, ja. egenföretagare, bloggare på Nordnetportalen och en cool sparprofil. Jag gillar att liksom introducera dig på det sättet. Ja, men jag gillar det. Jag kan vänja mig vid det. Ja. Så. Bra, bra. bra! Men du, buffert sparande. Ja. Hur mycket ska man ha? Ska och ska. Jag tycker det är dumt att sätta en fast. Mm. Många pratar en månadslön, mm. två månadslöner. Lite beror ju på vad är det du vill att det ska täcka in. Ska du täcka in arbetslöshet? Ja, då är ju en, två månader på tok för lite. Då är det väl det här... Ett helt Någon politiker pågången. som pratar om något år att man skulle ha och så. Ja. Och det känner jag väl liksom... Är... Det kan du lösa genom att du har a-kassan, du har en inkomstförsäkring eller du har en portfölj du kan sälja av. Det behöver inte vara så stort. Vi vill ju att pengar ska jobba. Mm. De ska ju inte bara sitta på ett sparkonto. Nej, men, exakt. Buffertsparande, det blir lite sekundärt. Det är sådana pengar som kanske inte kommer växa så jättemycket, Nej. utan det är mer för oförutsägbarheter. Så snarare då prioritera lite mindre eller andra sätt att hantera det. Är det det ja. du säger? Utan mitt fall, Jag har kreditkort. Mm. jag har en kredit, Det är väldigt sällan man behöver ha något som går sönder. Jag måste byta tvättmaskin imorgon eller någonting. det är ofta att Jag kan betala när nästa månadslön kommer eller jag kan sälja av från portföljen. att det är Cash i handen eller på ett konto som jag måste kunna komma åt inom 24 timmar... jag tror att Det är få saker vi har som man måste ha där. det är Den akuta då kanske. Yeah. Men den kan du ju också ta på krediten i sådana fall. Då så. Ja. Jag är personligen också en sån som gärna låter mina pengar investeras i så stor utsträckning ja. som möjligt. Så att de växer och ackumuleras. Och sen har jag lite utnyttjad, eller outnyttjad kreditutrymme ja. som man skulle kunna använda. Men det där känner jag att det ställer höga krav på mig. Mm. Jag får inte nyttja det där kreditutrymmet i slutet på månaden för att det är gött. Mm. Men Köpa alltså, det, det är ju extra. det som är lätt annars. Att man gör det, tror jag. Hur ska man göra då? Om man känner att man har de här lite tendenserna av att... Ah, det är ju lite utrymme. Lite utrymme. Nej, men ska fick... man ha cash då? Ja, om du sätter av en summa. Alltså Cash i det här fallet skulle jag säga på sparkonto. Ja. Och namnge kontot. Buffert! Ja. Inte i slutet på månaden. Stuff. Ja. Kul. Att. Ja, men Det är bra. Sätta tydliga regler för ja. sig själv. Och Har du en buffert, så har du ett ekonomiskt lugn. Och Du kan också passa på att köpa saker som är billiga. Du vet att du ska köpa någonting inom ett halvår och kommer det på extra pris, då har du pengar att göra det. Man kan leva billigare bara genom att ha en buffert. Mm. Så det... Men Om vi ska försöka summera det då ja. till tittarna. Du behöver själv fundera över vad är det för buffert? Är det för att köpa tvättmaskin eller jordvärme liksom som går sönder? Sådana saker, ja. eller är det för eventuell arbetslöshet? Mm. Det beror lite på hur stor summa. Det ja. senare, ja då är det bra att du har lite extra pengar över. Om du är arbetslös ett tag. Men utgifter kan man hantera på andra sätt. Ja. Om och, du klarar av att hantera kreditkort till exempel, och belåning. Ja. Utan att du nallar på det på fel skäl. Ja. Då är det bättre att ha sparkontot med cash liggande i ja. Kanske på en annan bank än sin vanliga. Ja. Och gärna ränta. Eller, Självklart ränta. Skulle ja, jag säga. Så hög ränta som möjligt. Ja, ja. Mycket ränta! Ja, mycket My bra. Ja. Men Vi gör som så här. S vad tycker du? För Det är ju verkligen ingen självklar regel att så här många månadslöner eller så här mycket pengar. Utan Det är så otroligt varierande beroende på livsstil man har och vart man befinner sig i livet. Så att Därför vore det kul att bara höra vad tycker du Så Släng in i kommentarsfältet nedan. Vad är dina tankar och resonemang? Framför allt? Hur mycket och hur man ska hantera buffertsparandet. Så får vi igång diskussionerna helt enkelt. Ja. Jag tror Jag att vi, eh, vi tackar för oss och sen så glöm inte att kommentera.